Ja, Niklas, 10-8 mot Finland. Kändes det som att du hade kontroll på hela matchen? Ja, i princip så hade vi det, men vi råkade släppa in dem lite i matchen så de fick hämta hem lite. Men vi tog tag i kragen och fortsatte vår våg som vi var på framåt. Och ni har ju en hel Järfälla-kedja med dig, Daniel Schmidt och Fredrik Stensved. Hur är det att spela tillsammans med dem? Det är väldigt lätt. Vi hittar varandra nästan över hela banan. Så det är oerhört roligt. Vilka är deras egenskaper om du kollar på Fredrik först? Han är stor och stark. Vill ha mycket boll. Och Daniel? Spelskicklig, snabb. Och du för egen del fick göra två mål idag. Kan du berätta om dem? Ja, det var väl en pass där från Schmidt som det var nog lite trubbel där på med backarna i finska laget, men så fick han en göra en diagonal tror jag, sen hade jag bara öppet mål att lägga in den. Ja, tack så mycket Niklas.